tar timmar lite här. Anna ordning här då. Bra lut där. Inte så jättemycket vågor här ännu. Viktiga nog det här som vi pratade om tidigare, med att man försöker styra med lutet om man ska rulla mot den. Ja. Vänta. Bra. Nästan lite begränsad, jag skulle nog kunna skota in lite mer nästan när han kommer upp, tar upp den här. Nu ser det här, öppnas ut, där kommer in. Kommer tryck här.